Ping a lot. Money. Bon, mais Harry, non, en stance. Bra. T'as un peu de la yable à 13. Tiens, tu as un flic, bon, non, tu l'as. Det är typ bara 20 000 nästan. Men det är bra. Här får höja dig lite. Så det blir typ pengar av det. 25 000 hittar jag. Se om de tar över den här punkten igen då. Jag tog ju över en punkt nu. Så lämnar en claymore dit. Oj, något som smällde. Jag får uppe på aircraft wrecket. Ja. Jag kör in det med Game Gun. Visst är det så att Claymore spränger när folk går för nära? Ja. Tror det. Yes. Men den har väldigt mycket, väldigt lång sprängradie framåt. Om du spränger själv är det mycket mer effektivt. Jo. Du kan liksom skjuta nästan med den. Lite högt gräs där typ sådär, så med tanke på att området är så pass litet också att de går de in i det så dör de. Nice. Det är liksom, jag hade en claimer, why not? Ja, men det är det där. Jag satte ju typ 30-40 miner igår när det stod så.
Hur går det, Turbo? Jag håller på att kappa han. Nej, jag trodde du gjorde aircraft work. Nej, jag har köttat in lite. Fick du någon då? Ja. Jag fick någon. Jag är 120 meter från mitten på aircraft rack med stride. Bara på dust. Det är lite funderande om vi ska ta över den jävla flygplatsen igen och sen sätta mig här och bara invänta dem. Det kan man göra. Inte behöver. De är redan på väg hit, tror jag. Yeah. Jag massakerar en kille. Why injure when you can blow up? Okej, om den där snubben disconnectar så då, det där var väldigt... Håller han på combat-lagar eller? Alltså, jag vet inte. Jag är lite osäker med tanke på att han gömde sig bakom en vägg och sen inte sett honom mer. Men en snubbe disconnectade i princip samma... Nej, okej, han... Det var inte han, han connectade tidigare också. Ja, då är det bara jag som inte såg det då. Ja, då ligger han kvar där inne någonstans. Så han kan inte... Okej. Hålla på att dansa framför mig. Är du klar nu? Ja, nu loadar jag in. Nej, men så trycker jag på cheat myself istället. Ah. Kom igen. Va? Så dog han inte? Va, seriöst? Nu ska jag bara ta mig ut i djungeln. Då jag tappade allt jag hade.